Vad håller chauffören på med här? Vad gör ni? Håller ni på vänder bussen? Ja. Nej. Testar backen. Vart är ni på väg? Vi tog en korsning för sent och släppte svängen före. Okej, okay, ja. Jag visste att den här vägen var lite besvärlig, men jag sa ingenting. Han är ju samma väg. Det är bara roligt. Jaha, det vart det rött också. Ja. Mm. Vad är det för växel vi kör på nu? Nu är det... 6, 5, 4, 5. Oj vad det går, nu är det bråttom liksom. Vad det går, dricka 10 kronor, vad billigt. Oj. Potatis, egen odlat. Men tyst. Och så har vi råriven grävja. Tackar. Vi gick alla till bar. Vad säger du? Det är det du ska hålla för. Det är där. Det är tråkigt på ett sätt. Vart det 2-0 eller? Vart är 1-0? Nej, det är inget. Nej, är det 2-0? Nej, inget kaffe, inget. Jo, det kommer. Nej, alla har ju gått. Ska alla ha kaffe? Ja, tack. Jag vill ha en grogg. Ska det gå bra i tennis?